För det första så tänkte jag läsa innantill vad Junipers vd sa efter energiöverenskommelsen 2016. Då sa han så här: energiöverenskommelsen är viktig för Sverige eftersom den har lagt grunden för en långsiktig energipolitik. Överenskommelsen har gett en välkommen signal till energisektorn som är kapitalintensiv och behöver förutsägbarhet för att kunna räkna på långsiktiga investeringar. Det är ju inte alls i linje med det som Jessica Stegrud försökte översätta till investerare svenska i början av sitt anförande. Så tycker det är värt att vi håller oss till sanningen. Och när vi fortsätter på sanningen så finns det ett par myter som vi måste döda i den här kammaren och sluta återupprepa. Jessica Stegrud pratar om mikroplaster från vindkraftverk. Ja, men det stämmer. Det kommer ungefär 150 gram per vindkraftverk och år. Främst då från färg helt enkelt. Och om Jessica Stegrud tycker att det är problematiskt med färg så tror jag att hon får fundera på alla husägare i Sverige hur de ska hantera sina hus. Men vi har ungefär, om vi har 150 gram per år för vindkraftverken så har vi alltså 13 000 ton från sånt som däck, konstgräsplaner, tvätt av syntetfibrer, bottenfärg på båtar, vägtrafik och annat. Och när det kommer till fågeldöden så pratar vi ungefär om 36 000 fåglar varje år som dödas av vindkraften. Då vet vi ju att vi har 13 miljoner döda fåglar av våra katter. Och om vi pratar om rovfåglar som man ju gärna gör då, så är det 40-45% av alla kungsörnar som dör av tåg. Helt enkelt för att tågen kör på vilt och sen i sin tur så kommer fåglarna sätta sig på rälsen så blir de ihjälkörda. Så min fråga till Jessica Stegrud är: varför är SD inte lika engagerad när det kommer till mikroplaster och biologisk mångfald och fågeldöd, förutom när det kommer till vindkraft? Tack. Tack, Jessica Stegrud, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, ledamoten. Jag kan börja med att kommentera det ledamoten sa om Juniper. Alltså, sitta och jobba med investeringar, då vill man ha långsiktighet. Sen vad de här överenskommelserna innehåller, det är en sak. Men långsiktighet är bra. Därför är det bra med breda överenskommelser. Det är inte tal om något annat. Man kan också fråga sig, har man efter det beskedet, har man byggt mer eller mindre kärnkraft? Har man stängt ner eller har man byggt ut? Har man livstidsförlängt? Jag tror vi alla har svaret här. Och det är det jag menar med läsa mellan raderna. Vem satsar miljarder i någonting som inte ska få existera bortom 2040, där vi pratar alltså livstidslängder här på 60-80 år. Stora investeringar, kapitaltunga i början, väldigt lönsamma och väldigt bra för energisystemet i långa loppet. Ja, när det gäller Centerns plötsliga vurm för naturen så är det ju så här att ingenting är ju gratis. Allting handlar om prioriteringar. Vindkraften, om den hade haft en massa fördelar i form av planerbarhet till exempel, då hade det satt vindkraften i en annan dager. Men nu är det inte så. Nu är det snarare så att det förstör naturvärden, det sabbar energisystemet, det gör priserna volatila och det förstör det för både industri och hushåll. Det är det som är skillnaden. Tack, fru talman. Tack. Slutreplik, Rickard Nordin, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Men jag tycker det är kul att SD nu verkligen har insett att det är bra med breda överenskommelser. Så att vi ser väl fram emot att kunna göra upp då tillsammans med SD och regeringen att SD kommer driva på för att vi ska få breda överenskommelser. Det är ju inte det man gör i den här kammaren idag. Men det är kul att man har insett det hela. Och att vi Centerpartiet skulle ha en plötslig vurm för naturen, det var nog det. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga ens. Alltså Centerpartiet var det parti som lade första miljömotionen i Sveriges riksdag på 60-talet. Så jag tror att Jessica Stegrud får läsa på sin historia lite för att överhuvudtaget ha någon typ av korrekthet i den här debatten. Och jag kan bara konstatera att det finns ingen typ av miljöintresse förutom när det handlar om just vindkraft. Alltså varför har SD då, om man nu tycker att det är så viktigt med mikroplaster och fågeldöd och annat, som ju är viktiga frågor, varför lägger man inte förslag på det här någon annanstans, förutom då just när det står i talarstolen och pratar om vindkraft? Varför återupprepar man saker som är 150 gram per år jämfört med 13 000 ton? Det här är ju bara att sprida myter och se till så att vi får en problematisk situation. Och ska vi prata lönsamhet så vet vi ju det att hela näringslivet så skriker efter nybyggnation av bland annat vindkraft. Så att varför kan SD göra en, varför gör SD en helt annan kalkyl än alla investerare på den här marknaden? Det är någonting som inte går ihop med SDs politik. Och det handlar ju framförallt uppenbarligen om att man inte vill ha någon vindkraft. Man säger till och med att man ska plocka ner befintliga verk. Men min fråga blir återigen, varför är man så engagerade
mot mikroplaster och fåglar när det kommer till vindkraft och inte någon annan gång? Varför lyfter man aldrig de här frågorna i miljö- och jordbruksutskottet exempelvis? Tack. Slutreplik. Jessica Stegrud, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman, tack ledamoten. Ja, det var väldigt mycket här, och det här med att vi vill montera ner vindkraftverk, det vet ju ledamoten också att det stämmer ju inte. Så att det här med att läsa på, det kanske vore något för ledamoten själv. Det är inte alls sverigedemokratisk politik helt enkelt. Jag tror att den stora skillnaden är att jag som sverigedemokrat, jag ser till hela elsystemet. Jag har inget egenintresse, Sverigedemokraterna har inget egenintresse att tjäna stora internationella vindkraftsbolag som får enorma kreditgarantier från bland annat EU, hjälp av skattemedel. Min uppgift som politiker är att se till hela systemet. Hela systemet ska fungera. Vi ser ju redan nu i södra Sverige att vi har problem för att vi har stängt ner planerbar kärnkraft. Ni har stängt ner planerbar kärnkraft, ledamoten, inte vi. Och vi har en del, och vi har den här situationen med volatila priser, vi har överelproduktion när det blåser och vi har underskott och effektbrist när det inte blåser. Det är inte att ta ansvar för hela systemet. Och det är det min uppgift som politiker är, inte att gynna en viss typ av storföretag. Och idag ofta med kinesiskt ägande dessutom. Så att jag tror att det är den stora skillnaden mellan oss. När jag menar den här plötsliga vurmen för naturen, det är en enorm skillnad. Ser omkring ledamoten, hur ser du ut? De här stora vindkraftsparkerna, där människor får sina fastighetsvärden förstörda och man får andra problem, djur och natur tar skada. Det här måste man ju också ta hänsyn till. Mikroplaster, det är fascinerande att ni hakar upp er just på mikroplasterna. Jag försöker belysa en bredare syn på det här med vindkraften. Men det viktigaste är att det hjälper inte elsystemet. Det är icke planerbart. Det är den stora knäckfrågan här. Och det önskar jag att Centerpartiet tog lite mer hänsyn till. Tack, fru talman.